Jag heter Jethro Kenneth Pokorny och jag är en lektor här på Linnéuniversitetet. Jag undervisar inom kurser som heter hållbar produktion bland annat, samt också produktionssystem och robotik. Forskningsmässigt satsar jag mest på robotiserad materialbearbetning samt robotassemblering eller montering. Jag ska ge er en liten genomgång genom vår robotlab. Och vi kan först börja med vår ABB-roboten som ses här. Här har vi en riktig industriell robot. Men för att göra det lite mer moderniserat och också lite mer kollaborativt har vi lagt till några sensorer. Sådana sensorer som är lasersensorer gör till att man inte längre behöver väggar omkring. I det förflutna var det ju vanligt att ha en robot och sen 4 väggar omkring för att hindra att folk kan komma nära. Men nu för tiden är man mer intresserad i hållbar produktion samt hållbara robotik. Så har man bestämt sig att få bort sådana väggar och att lägga sensorer överallt som kan hitta och som kan känna när en människa kommer nära. Här har vi Peter och Peter är upptagen med att programmera en kollaborativ robot. Dessa robotar är ganska speciella där när man kommer nära, alltså när man skulle stöta på sån robot så ska roboten verkligen sluta fungera. My name is Peter van der Brug and I am from the Netherlands. During my bachelor in the Netherlands, I had a feeling I could do something more and I wanted to go abroad. And then my teacher told me that in Linnaeus in Sweden they have a really good university. So then I was like, okay, I will just go for it. And during my bachelor, I really enjoyed it. And that's why I'm still sitting here and now following a master's. It is really nice to live in Växjö. I really enjoy the nature around the city. You bike 5 minutes and you're in the forest at a nice lake. And at the same time, we have a great campus here with a lot of student life. So it's never boring here. So what I'm doing here is that I'm currently working for Linnaeus University, where we have several robots where we want to do some research about. So currently I'm working on this robot. It's a human collaborative robot. So in comparison with the other robots, is that with this robot, when you move it and you perform a simulation, if you hit the robot will directly stop. Nu ska vi till en annan slags av robot som ses här på golvet. Och denna robot heter ju en Mobile Industrial Robot. Den används för att flytta saker på sig omkring, särskilt inom logistik. Då behövs man inte att ha sånt vagn med sig, men istället kan man ha sånt robot som bara kör omkring. Och detta robot har också flera säkerhetssensorer som gör att när en människa kommer ganska nära att det slutar och det pausar vad det är. Och när människan är borta så fortsätter roboten sin väg. Så sådana robotar är ganska vänliga och särskilt kollaborativa. Nu ska vi till vår tredje robot som är en Yaskawa HC10-robot. Och som ni kan se ser roboten också ganska vänligt ut. Denna robot har också flera inbyggda sensorer som kan känna när en människa skulle stöta på den. Sådana robotar används man också till industriella processer som svetsning, additivtillverkning och materialhantering och montering. Skillnad mellan denna robot och den som ses där är att denna har flera sensorer som kan känna om en människa skulle stöta på den. Medan den har, man kan säga, lite mindre. Så den är ju lite mer industriell och man borde ha flera fences eller väggar omkring. Men just denna roboten har ju inbyggda sensorer som gör det lite mer vänligt och kollaborativt. Här har vi vår industriella svetscell. Och det som är fint med just denna cell är att det är ju en cell som man verkligen använder inom företag. Så om man skulle gå ut på företag så ser man exakt sån arbets- och robotcell. Och det gör det ganska fint. Där våra studenter kan då
under deras utbildningstid redan börjat testa på riktiga grejer. Och det är också ganska speciellt med Epic. Vi kanske kan också titta in i cellen. Som sagt har vi här en riktig industriell svettcell. Och vi använder cellen främst till undervisning, alltså utbildning, men vi använder den också till forskning. Denna kameran är ganska unik. Den används inom matindustri, alltså food processing industri, och också i något som heter precisionsjordbruk, alltså precision agriculture. Med sån hyperspektrala kameran kan vi veta hur processen mår och sen kan vi adaptivt ändra robotparametrar för att se till att additivtillverkningsprocessen blir en framgång. I'm Abhikaran Bhatia and I come from India. For my summer job, I will try my first job is to make sure that the cameras which are inside the cell are working both in software terms and as well as in hardware terms. Yeah, so that is my first goal in this summer job. Yeah. Fördelen med additivtillverkning är att man lägger till exakt det materialet som man behöver. Medan när man subtraherar material, alltså CNC, bearbetning, fräsning, så har man en stor block med material och sen tar man bort material och sen har man något. Och resten av material är ju bara skräp. Men som sagt, med hållbarhet i tanken så är det ju bäst att additivt lägga på material och sen har man exakt just det materialet som man behöver. Och det är just det som vi satsar på. Och det som är ganska fräck och ganska spännande med Epic är att sån forskning som vi håller på med introducerar vi också inom vår utbildning. Så våra studenter kan vara med inte bara på nya saker, men de kan också vara med på sakerna som vi använder till forskning. Så våra studenter får ju en bra examen, men samtidigt är de också med på framkanten inom teknologi. My name is Osama Ziada and I'm here studying, or I'm graduated already from master program simulation driven product development. I was graduated my bachelor in 2003 and I worked for the last 17 years as a project manager and production manager. But I'm come here for this program to improve myself, to know more about the programs, the softwares that with the last 10-15 years. So I come for improving myself. Now we will show you this kind of machines and some devices that we work with in the lab. This collaboration really was fun and nice because we have so many things that is theoretical. In this theoretical thing, sometimes we cannot understand it. So we need this kind of labs to understand it. This is really nice, so like illustration of airplane, and we know how when we shake that one, how it's coming the FRFs and other things. So it's really nice. We can understand our lectures. And also there's other kind of machines that's for tensile test that we use it here. It's also nice. It was fun to see how the metal or how the polymer cut after a while when it has some pressure and some forces that make tensile and tension for that. So it's nice to see things by your eyes so you can feel it and will never forget it. So also there is some kind of machines. As I said, we have fun and we work together as a groups. In that one, before we saw the robot stuff here, and there is also this machine. From this machine, we learn a lot of things about the balancing and non-balance situation of the shaft and rotation shaft. This working with some equalization system. So really, it was fun and educational to have this kind of lab. We have a lot of things we know and we learn from this lab.